Ja, då var det dags igen och dagen till ära så tog vi på oss en gammal klassisk tröja, Tarro Koskelas. Ja, det här blev kanske inte som man hade trott. Modotröjan ska hängas in. Packar vi ihop den. Tufft att vara modoit idag, men det går över. Och så får vi göra något annat. Vi får ta upp läxartröjan. Helt otroligt. Ja, jag tyckte ju att det var en bragd att Djurgården tog en match mot Frölunda. Men det är inte långt efter med den här. Och vilket mål i avslutningen igår. Ja, då hänger vi fram där i fingarderoben. Och det bästa med Leksand när de är uppe i SHL. Det är ju att 12 säkra poäng till Frölunda. Yes!